Vi producerar mindre vård inom regionen och har längre vård och har långa vårdköer per capita. Hur vill ditt parti förändra det i ljuset av att befolkningen blir allt äldre? Tack. Ja, nu låter det ju här ikväll som att vi är rörande överens här i panelen. Så är det ju inte riktigt. Vårdköerna har ökat dramatiskt de senaste 4 åren. Kostnaderna för inhyrd personal har ökat dramatiskt de senaste 4 åren. För det ansvarar Socialdemokraterna, Miljöpartiet och till viss del vänstern. Regering, riksdag och region. Vi måste hitta en lösning på det. Och när det gäller vårdköerna så är kompetensförsörjningen helt avgörande. Vi måste bli en bra arbetsgivare. Man känner stolthet att gå till jobbet. Och hur blir vi det? Det är ju lätt att stå här och kasta ur sig floskler att vi ska bli effektivare och vi ska göra si och göra så. Men hur gör man? Jag tror att vi måste få en personal som känner att man kan påverka sin arbetssituation. Vem löser vårdens problem bäst? Vi politiker i fullmäktigesalen eller i styrelsen eller sköterskan, läkaren som faktiskt är ute i organisationen, i operationssalen, på avdelningen, på kliniken, i ambulansen. Det är personalen som vi måste satsa på, för det är de som kan lösa krisen. Det kan inte vi göra genom att fatta politiska beslut och inte ge dem möjlighet att verkställa dem. Sen är det jättespännande att Gunnar Fors lyfter upp centraliseringsivern. Jag skulle vilja skicka med en liten brasklapp. Den 8 mars då fattade riksdagen ett beslut om koncentration och centralisering av högspecialiserad vård. Samtliga partier förutom SD röstade ja till det. Det kommer att få dramatiska konsekvenser för till exempel Sundsvalls sjukhus. Och jag har bara en fråga då, om det är okej att ställa den till Gunnar Fors. Har ni haft den dialogen med Vänsterpartiet centralt? Tyvärr, vi är rigida, men bra försök är det. Ja.